Hej. Hej och välkommen. Tack. Tackar. Varsågod och stig in. Vad fin du är. Tack. Detsamma. Ja. Var är Niklas? Han är inte hemma. Nähä. Men förlåt. Idiotiskt. Det är klart du trodde att Niklas skulle vara hemma. Ja, men då förstår jag verkligen ifall du skulle vilja... Jag tar gärna ett glas rött, tack. Och rött. Det passar alldeles utmärkt. Jaså? Ja. Vad ska vi äta då? Oj, oj, oj. Säg inte att du är sån där vegan. Jag? Nej, jag älskar kött. Ju blodigare desto bättre. Du är förlorad i ett hav av kött. Du är förlorad i ett hav av kött. Kött hav, kött hav, kött hav. Två själar i en dödsdömd skuta. Två kroppar i en spökfregatt. Två människor och en krossad ruta. Två öden i en styckad natt.